I'm on the ball. God, I always have better tiebreakers. I'll just stand out of the way. Keep. Fetch. Yeah. Can kill this stuff. I'll look it. Shot. The beats kommer nu. Shit, är det Marcus som har lärt sig spela mot Alba? Jag vet vad det är som är viktigt. Du vet vad det är som är viktigt. Kör. Du har instant sorcery. Jag har tagit. Nej, instant land kill. 3. Ja, det är jag har 4, det hjälper inte. Så det är 4. 1, 2, 3, 4, just det. Och Jag såg ett kort. Jag vet var hans kort ligger. Okej. Det är väl sådär. Ja, vänta. Den ska inte hugga. Nej, det ska den nog fan inte göra. Den har vi, jag vet inte vad jag hade gjort. Jag bara, shit, vad är detta för här jag presenterar? 12, va? Ja. Alltså fan vad Queer Range var ju bästa playet man har gjort mot mig idag. Fan, han kommer ju hela. Han kommer att tömma handen. Robin kommer ju. 1. Ja. 0. 3. X1, så 4. Ja. Nej.
Oj. Så är det. Räddning gång. Bounce. Mm. On top. En manuell eller utan glimps. Ja. Fyra mana. Sju. Nej, förlåt. De... Jo, för att spela den nu. Fem. Ja. Det här är en övning att vara domare. XC7. XC fan är med 7. XC fan tar med 7. Noll mana kvar. Backen, vad gjorde jag för fel? Nej, du gjorde det bästa. När du forward Quirin Ranger. Ja. Det är inte många som hade gjort det rätta playet. Men det alltså, slöjde ju ner mig oändligt många rundor. Ja, precis. Halverade ju min mana i... Annars hade jag haft två Forest. Vad gjorde jag för fel? Nej, det var Submerging kanske, men jag tyckte fan det är lika bra timewalker för att slåss. Men alltså med Quirin Ranger kan ju bara bounce mitt Forest. Det är ju, ja, ja, precis. Du får ett landdrop igen liksom. Det, ja, det var ju det jag menade. Så det var ju rätt. Sen vet jag inte... Ja, i det, om du inte gjort landdroppet så är det ju... Du har för mycket gröna killar och land. Ingenting du kan bestämma. Bolt eller en kontring på något vis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Du har 8. Du kanske har 8. Du har 8 Forest. 5, 6, 7, 8. Jag var ju bra för dig. Heritage, dra. Bra för dig nu också. Fan, jag har den på sniskan igen. Ett. Fyra. Två. Fem. Tre. Fem. Åtta. Sju. Sex. Jag glömde tappa dem. Sju. Sex. Sju. Sex. Nio. Det kändes så himla bra. Han hade bara en Forest. Jag vill inte pakta en. Det är bara onödigt. Bounce. Mm. Tapp. Åtta. Elva. Nio. Bra fyra. Tolv. Ta en, kom igen. Sju kvar. Ja, vi kan... Volcanic Harvest. Ja, vi kan väl spela lite och så se vad som händer. Du kommer nog vinna den här. Jag tror ja. Nej, just det. Folk vill gå hem. Sju. Men hur mycket power har jag på bordet? Är du död? Ja, du har ju sammanlingssiktens allihopa. Ja, men jag kommer ju passa rundan och du kommer toppdäcka ett. Ja, just ja. På toppen av library, det är ju löjligt relevant. Hur mycket mana hade jag? 12. Ja. Ja, men okej då, jag spelar väl... Ja, just det. Nej, men det är nog. Sju. Ja, just det. Sju efter tack. Ooh, that's a thing.